Det här är GTA 5 på svenska, del 2. Så är det Dennis, nu kan vi börja. Hoppa in i min automobil. Eller, det är ingen mobil, det är en motorcykel. Ja, gas här. Så är vi in mitt, jag är inte full direkt. Nej, det kör jag fick. Jag kör fick, jag är inte rak som man brukar säga. Nej, inte in rak. Visst, okej. Från, sprit. Vänta, jag vet vad vi ska göra. Åh! Wow, shit. Du, vi tar flygplan. Okej. Let's do that, jag ska bara ta och sätta mig på. Fan. tror jag får upp min mot. Åh, åh, kolla min gubbe. Kolla min gubbe. Holy shit. Holy shit. Jag tror, nej vad fan. Jag tror jag är kul. Jag tror jag är så kul. Men i alla fall hoppa på. Vill du små barn? Vill du små barn? På deras väg. Nu kör vi, ja. Glassbil, jag har glassmotorcykel. Nu kan du sätta waypoint på flygplatsen. Oh yeah. Antagligen kommer jag få så här fel håll nu, men jag brukar alltid bara. Ja, fel håll. Jag skulle väl inte om när jag sa det. Här skulle vi svängt! Fan också! Dog inte du? Vart är du? Nej, fan vad bra då. Kom till mig. Det är en motorcykel, det är en glassmotorcykel. Fast glassmotorcykeln måste vara samma sak. Nu var det bra. Åh, oh, shit, oh shit, yes, jag klarar det där. Fast vi tar en annan bil när vi ska in på flygplanet. Eller på flygplatsen. Åh! Det var en kant där, jag såg inte det. Det måste ha varit en... Jag tror det var en clown. Kom igen. Ja. Kolla, vi är framme. Dags att ta en annan bil! Hejdå! What the fuck? Jag har flaggat till helvete. Det är en motorcykel att köra. Helvete, jag vet. Vänta, vi måste fan kolla. Alltså, det står upp. Det är ett mirakel. Det är ett mirakel. Jag slår. Aj! Ja! Mirakel! Vänta, hoppa in. Okej, okay. Inte hoppa in kanske. Okej, du ska hoppa upp där. Du ska hoppa snett. Okej. Let's just go far. Ta det stora flygplanet. Eller ska ta det små? Nu tar vi det stora, okej? Okay? Titan! What the fuck? Jag tror jag är Matrix liksom. Vårt mission är att krascha det här tåget. Okej?
Nej, så här ska vi gå. Ja, vi ska passa på. Tror vi klarar det här? Okej, vi klarar inte, vi klarar inte, vi klarar inte! Åh, fan också. Sorry! För det är han inte trodde jag skulle hoppa ut, nej. Men nu hoppar jag ut! Jag också, men tyvärr så ökar jag gå nice lite. Ja, jag vill. Ofta? Nej, men hoppa in här framme, hoppa in här framme. Hoppa in här framme. Kör. Så den här jävla luckan är fan störande. Jävla... Nice, nu... Du, vi kör till ett flyg... Vi kör till ett... tåg. Så kör vi 9-11 på tåg. Okej, vi försöker landa på tåget. Det ser ut som en skit... Nej, bajshåret för mig. Va? Vet du vad det finns då? Är det ett tåg? Dumma knappen. Okej, där kommer fan aldrig funka. Hej då! Men jag tryck i, vad fan! Ah, där kom han ut! Ah. Jag tryck i och sen precis när vi hade sprängts, fan, nej, då passade det honom hoppa ut. Vad fan är du nu då? 50 meter rakt fram. Wow. Är det där ett tåg? Ja. Det är ett tåg! Det är tåg. Okej, nu kör vi på riktigt här. Nu kör vi på riktigt. Okej, stå sådär. Åh, jag vet inte om vi hinner här. Jag vet inte om vi hinner. Åh, hoppa! Nej. Fan! Okej, det där måste vi om. Jag kan fortfarande hinna på tåget. Jag kan fortfarande hinna på tåget. Jag kan inte fortfarande hinna på tåget, för min gud och min sov jag hade för det. Åh, då kommer tåget där borta. Fan, helt... Kom igen! Wee! Jag är inne. Okej, kom hit till tåget. Kom hit till tåget. Och så kör du bredvid tåget. Och så kör bredvid. Jag ska hoppa på taket. Nej! Det är inte jag längre, så. Jag kommer. Nej, men jag kör fan då. Shit! Där är det. Det här är skitbra. Fan, fint. Okej, kör. Nej, kör så jag kan hoppa på tak för din bil, okej? Okay? Kör det vitt. Ja, bra. Nej, lite på skärp. Okej. Yes! Yes! Whoa!